Det är därför vi är här. Som sprintern som ska dra iväg så står du här idag. Du vill hitta var du passar in, vad du kan göra bra. Och tills du vet vad du kan må så kommer du stå pall. Vi ska hjälpa dig se vad som är det kan. Svika er, inget kan få mig på fall. Ni ska hjälpa mig se vad som är mitt kall. Något du inte orkar med, hojta till jag fixar det. När din gryta klumpat sig är jag läsningen för dig. Hjälper till med matte C, skura golv med leende. Kratta sanden var du vill, redo för allt jag hjälper till. Så bra jobbat, snart vet du vad du är bäst på. Yeah.